Men hej och välkomna tillbaka till en ny video. Och idag så är det äntligen dags att se om vi kan få igång den här gamla XT:n. Jag köpte ju den någon gång i höstas. Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg. Men det finns en roadtrip-video på när jag åkte och hämtade den i alla fall. Och i den säger jag säkert när det var. Hoppas jag i alla fall. Och om jag nu inte gjorde det så skitsamma. Hur som helst, det är en Yamaha XT600. Kan det varit en 87a? Det kommer jag faktiskt inte riktigt ihåg. Jag fick tag på den på en auktion. Ja, och nu står den här i garaget. Och jag har inte gjort ett endaste skit med den sen. Jag fick hem den och satt upp den på lyften. Inte riktigt sant. Jag har haft det så här batteriet som är helt dött för att se om någonting utav elen på motorcykeln fungerar. Men att det är helt dött och även omkopplaren för ljus och sånt verkar vara rätt så dö också. Hur som helst, jag tror inte det har någon betydelse. Vill den starta så kan den nog starta utan batteri eller någon form av blinkers och sånt också för den delen. Så jag tänkte att idag ska vi prova och se om gubben orkar kicka igång en sån här apparat. Det finns ju ingen elstart på de här gamla rackarna utan det är ju helt enkelt kicka som gäller. Eller kanske sluta med att den får kramp eller något, vad vet jag. Men innan dess i alla fall så tänkte jag att vi ska kolla så att vi har någon form av olja i han. Och ja, vi börjar väl med det. Se till att det finns olja i den och sen så tar vi ner han och provkickar lite. På en sån här rackare. Ja, där har jag till och med lossat en skruv här. Ja, där sitter batteriet. Det här är ju... Det här känns som... Ja. Här hänger det fan inte ens i. Så här får vi göra om lite. Den lossar hela jordningen där. Vi kan väl kanske börja med att klippa till den och sätta på en ny... Ja, nu vet jag inte ens vad det heter. Men gud, vad heter det? Vi sätter på en ny koppling här i alla fall så att... vi har på och plussen ser ut att vara lika utsleten den också. Men däremot här har vi ju oljetanken. Det var ju den jag var mest intresserad utav. Det är någon millimeter droppe längst ner på den. Så vi ska fylla på med någon form av olja innan vi gör någonting. Vad det ska vara för olja i han, det har jag faktiskt inte riktigt kollat upp. Men jag sätter i den här som jag har till dragstaden. Det är ju bara så att jag är säker på att det finns is, tänker jag. Så fort den är igång sen så ska vi göra en full service på han och byta oljan helt och hållet. Men nu ska vi bara få igång han. Det gick ju faktiskt i betydligt mer olja än vad jag trodde. Nu är vi ju på minimumsträcket i alla fall. Strax ovanför. Då har vi i alla fall i så att den ska våga provstarta.
vad gjorde jag slut på? Jag gjorde säkert slut på en liter. Kan man ju tycka att det var rätt mycket faktiskt. Jag trodde inte det skulle behöva gå in så mycket, men ja. Spännande, spännande. Vad var det, de här kabelskorna? Det var det ordet jag försökte få fram förut. Jag känner att jag ska göra om både plussen och minusen, men plussen hänger faktiskt där, så att vi sätter på en ny kabelsko här på minussidan, så är vi nöjda med det så länge. Det är någon som har varit på och bytt en kabelsko där tidigare. Här är det ju en sån här snabbkoppling egentligen som Yamaha brukar ha på sina maskiner. Jag vill helst inte röra den. Men det gjorde jag ändå. Jag klippte av den en bit och sen har jag skalat upp den och vi ser ju den är ju bra ärgad och eländig. Jag har skalat den ännu mer, men det får duga så länge. Av att döma på den blå färgen så hade tidigare ägaren haft på en 2,5 kvadrat swing för 2,5 kvadrat kabel. Nu satte jag på en röj istället. 1,5. Så. Då tar vi lilla skruven här igen. Här får vi byta batteri sen vad det lider. Så någonting. Då har vi i alla fall en schysst pool. Och vi har en halvdålig pool. Och vi har ett batteri som är helt dött. Jag försöker ladda det också. Det går inte. Det vill sig inte alls. Men då har vi olja. Det finns bensin i tanken. Det är väl bara att hissa ner den och då provar vi att kicka igång den. Vi rullar av han och ställer han jämte lyftan, så ska vi nog kunna se om det går att kicka igång den gamla heliga XK:n.
bensinkran på, kåk på, rumläge, tändning på. Bensin kommer nu i alla fall. Hela golvet är ju fullt. Den låter ju i alla fall. Fick du på den så att du är tröjan? Den är igång! Och den tog den. Oj! Oj, oj, oj. Slår av chåken här får vi se. Oj, oj, oj. Eller bensin som han rinner igenom.
Den här tog hårt på en gammal mans rygg. Jag får låta upp garageporten lite. Done. Trean. Fyran. Femman. Ja, den är nog bara femväxlad. En lite trög i växlarna, men den kan väl ha stått länge. Jag hittar inte neutralen. Han går ju på tomgång också. Jaha, det är både hel och halvljus. Men blinkersglaset är helt trasigt. Positionsljus ser jag inte. Har jag det? Kanske. Tuta har jag ingen heller. Jag har väl, jag får inte in neutralen. Där. Åh. Han har en tendens att vilja dö på när jag börjar åka. Ska vi se om han överlever eller inte? Det känns som han fungerar. Blah.
det är nog en förgasarengöring vi ska börja med. Och kanske ställa upp tomgången lite. Det är en rengöring kanske fixar det problemet. Men jävlar vad mäktig den är. Bensinkranen blir inte riktigt överens med händerna. Neutralar, alltså växlarna var tröga som fasen, men vi får väl kolla på det. Det blir kallt att bygga mot att på en tröja. Nej, parkeringshus hade vi inget. Vi ska se vad vi har för bakljus och grejer då. Bakljus har vi. Bromsljus har vi. Och där dog han. Då har vi inget ljus alls. Då får vi kicka igen. Han är lite känslig på tomgången. Bromsljus på fotpedalen också. Där kommer frugan. Och tyckte jag är lite dum i huvudet som har köpt den här. Men vad ska en gammal man göra? Framförallt så tyckte hon att jag var idiot som köpte den utan att provstarta den. Men jag ville ju verkligen spara det här tills ni var med. Och nu dog han igen. Här la jag märke till någonting. Det är kanske det som är mina bekymmer. Han tidigare ägare har satt en plåt här på. Det där kan väl knappast vara original. Eller kan det vara det? Jävla varmt var det. Ska den sitta där eller ska den inte sitta där? Så vet du det. Kommentera. Eller har det bara varit ett musskydd eller någonting? Vi provar att starta den igen. Inte tycka om livet. Fan, inte lätt. Mm.
Åh, fy fan. Träna någonting idag i alla fall. Oj! Jag har upptäckt ett fel till. Bensinkranen går endast på reservan. Eller om det inte på reserven den går. Där måste vi nog kika på. Går han på tomgång nu, man tror? Ja, han går på tomgång. Men vilken skillnad på ljud det blev. Ja, jag vet faktiskt inte vad som är rätt eller fel. Ska den där plåten vara där? Den som satt där var inte original i alla fall. Jätteskillnad på ljud, men han går ju väldigt fint på tomgång nu i alla fall. En väldigt intressant fråga, jävlar. Har du sån här och vet någonting om det? Kommentera det här inne. Ska det sitta en liten plåt där bak eller inte? Ska den låta så här eller inte? Det är bra att veta, tänka innan man ska åka och besikta den. Men vi har ju som sagt en hel del saker att göra på han. Vi behöver ju ta isär förgasen, det tycker jag. Tanken, den är rostangripen inuti. Hur farligt det är med det, det vet jag inte riktigt. Det kan jag inte riktigt avgöra själv om det är någonting man behöver tänka på. Eller om man bara ska fylla upp tanken ordentligt med något 98-oktanigt eller något rejält. Men han går ju, synd bara att det taskigt väglag ut, annars hade jag ju provkört. Ah, ja, jag är rätt nöjd. Här har vi i alla fall där han har stått och kissat. Ja, men då har vi ju någon form utav vad ska vi göra, lista framför oss. Blinkers måste vi fixa. Tuta fungerar inte. Jag tror det allt sitter i reglaget. Spaken där är ju, ja det kan ni få se. Handreglaget här då. Spaken för blinkersen är ju, den är ju kass. Däremot så funkar ju, ja där, ni ser på glans, ser ni.
hel och halvljus fungerar. Halv, hel. Parkeringshus finns inget. Avknappen funkar. Tutan fungerar inte. Den här är ju körd. På den här sidan är det bara start och stopp. Vi har ingen belysning i instrumentpanelerna. Neutrallampan lyser emellanåt. Eller vänta, det kommer inte där. Ja, man får sätta på ljuset helt enkelt. Vi har ljus där. Här är det väl en trasig glödlampa, gissar jag. Helljuslampan fungerar. Jag trodde faktiskt att det skulle vara mer saker på den fronten, men det var ju väldigt bra att det inte var större saker där. Jag kände det. Han går inte tillbaka så där snabbt som man borde göra. Men jag köpte en ny sån vajer när jag var i USA, och jag köpte ett kit för förgasaren också, för att om vi behöver byta packningar och sånt i den. Det känns att det bara är en rengöring som behövs, så tar man isär det försiktigt så kanske man inte behöver byta ut någonting där heller. Annars så är det ju en ljuskontakt. Jag har sett att de finns att köpa, men det kan ju hända att du har någon eller vet någon som har något sånt hemma, så PM eller skriv en kommentar eller någonting under videon. Jag vill ju gärna hålla det här på en låg budget för att få den här besiktad. Sen vet jag inte lite vad som ska hända efter det. Vi är inte riktigt överens, jag och min fru, om mina motorcyklar. En måste ju säkert gå, och jag känner att det inte är den här som ska försvinna i dig just nu i alla fall. Jäklar vad nice. Jäklar vad gott. Ja, men det får väl vara allt för den här videon. Kommentera om du har delat det från en gammal XT. Kommentera gärna något annat också om du vill. Det är alltid roligt med kommentarer. Gillar du filmen så sätt en tumme upp, och prenumererar du inte på kanalen så prenumerera, vet jag. Det kostar ingenting. Vi ses snart till en ny video. Hej med er.